Lördagen den 10 januari 2015 arrangerades en motorcykelträff på Stora Hotellet i Örebro. Racingförare som har tävlingskört på Isle of Man och i övriga världen blev inbjudna tillsammans med andra motorcykelintresserade. Det kom nära 200 personer. Dagen avslutades med en gemensam middag i Rikssalen i Örebro slott. Idén till festen kom från Peter Karlsson i Örebro. Numera driver han reseverksamheten med motorcyklar som heter Peters evenemang. Jag heter Jan-Åke Siljeström och jag kallas för Silja och jag assisterade Peter efter bästa förmåga för att arrangera sammankomsten. Vi hade stor hjälp av Irene Gunnarsson Sjödal att samla ihop en lista på svenskar som har tävlat på Isle of Man. Vi fann knappt 70 svenskar som har kört där genom åren. 11 av dem kom till hotellet i Örebro. Irene och bland andra Jorka Blomberg bidrog med bilder till en stor bildvägg i hotellets stora festvåning och Leif Rosell visade egenproducerade filmer och hade sin senaste bok med sig till försäljning. Dessutom var det ett längre anförande av vår senaste Isle of Man-hjälte, Björn Gunnarsson. På festen visar jag bland annat ett bildspel med motorcykelbilder fotograferade av min gamle vän Åke Jakobsson som var född i Örebro 1938. Åke avled 2003. Åke var god vän med hela motorcykelgänget i Örebro. Han tog massor av bilder på oss. Det är anledningen till att bildspelet innehåller så många lokala bilder. Det som visades var bara ett litet urval av tusentals bilder. Inför festen besökte jag Börje Jansson i hans hem utanför Nora den 19 november 2014. Vi tittade igenom Åkes bilder och jag spelade in vårt samtal. Börje hade många detaljer att tillföra. Han var ju själv i världstoppen i road racing i 125 och 250 kubik i slutet av 1960-talet och de första åren av 1970-talet. Börje tävlade 1970 och 71 på Isle of Man. Under några säsonger reste jag med honom på kontinenten i hans Ford Taunus transitbuss, en modell som kallades Skunk. Här kommer vårt samtal och bilderna som vi talar om. Vi började med att gå igenom vilka Honda-motorcyklar som Åke hade haft och vi tittar på ett par bilder på Honda-hojar som han hade ägt tidigare. Han hade många Honda-motorcyklar genom åren. Han hade en CB92, en 125 i början av 1960-talet, något senare en CB77, en 305 kubikare, troligen årsmodell 63. Mm. Senare i slutet av 60-talet en tidig CB450. Då den nya CB125 kom 71 köpte han en som var en helt ny. Under några år ägde han också en produktionsräser, en CR93 på 125 kubik. Och sen nästa bild, och det är alltså Jorka på Åkes CB77 utanför sin nyöppnade firma MC-huset på Borgarlen i Örebro. Bilden är tagen 66. Aha. Och sen är det en bild på CR93 då. CR93 hade Åke i sin lägenhet i Örebro, tre trappor upp utan hiss. Mm. Bilden tog han 1971. Historien om just det här exemplaret ser ut så här. Jan Brening köpte den i England av Bill Smith. Börje Jansson köpte den av Brening. Åke Jakobsson köpte den av Börje. Och Åke bytte den mot en XL 250 hos Ingvar Johansson i Göteborg. Ingvar sålde den till Italien till Giovanni Perrone i Rom för inte så länge sedan. Mm. Och sen är det en bild då. Ja, det är säkert 10 år sedan tror jag. Ja, men han sa själv att det inte är så länge sedan. Jag vill passa på att tillägga att under en kort tid ägde Per Funke från Örebro CR93 och efter han vurpat på Ring Knutstorp bytte Per så småningom tillbaka hojen igen så att Åke blev ägare en gång till. 62 lanserade Honda modell CR93 en produktionsräser. Det var en 125 kubiks fyrtakts twin i en begränsad upplaga på 150-200 maskiner. Mm-hmm. Den producerades bara under 62-63 och var till allmän försäljning. Modellen vann många tävlingar, mera på grund av tillförlitlighet än motorstyrka. Ja, inte i början inte. Det vill jag absolut påstå att den var ju en vinnarcykel. I alla fall 62. Alltså, bland privatförare så fanns det nog ingen som var så snabb. Alltså, den slog ju Bultacorna som då var snabbast. Ja. Bultaco konkurrerade ut Ducati. Ja.
Men sen kom C93. Ja. Och jag vet ju när Brening kommer han där, ja, till Karlskoga. Ja. Ja. Och det var väl 63 han gjorde, ja, det. Och det loppet vann han ju över, ja, alla de andra. Då såg man ju att den gick lite fortare. Men Bultakon var tvåtakt, va? Ja, visst. Ja, ja. Och Ducati fyrtakt. Mm. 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 Och det var ju väldigt bra väghållning på Hondan också. Ja. Stabil, ja, det cykel. Ja. Så att, ja, de förare som kunde åka hårt, alltså, ja, när de utnyttjade den riktigt, ja, så gjorde de väldigt bra, ja, resultat. Speciellt på Isle of Man med den cykeln. Ja, ja. Ja. Så, okay, att det var ingen... Ja. Det var ingen... Losercykel, men det var bara det att kom man på östsidan, mm, på andra sidan järnridån bland alla MC-heter, ja, då stod den så slätt, alltså. De hängde den inte med, alltså. Nej. Och de var så slidmatade redan då. Ja, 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 MC-heter. Och de gick fort, alltså. Ja. Den MC-heter jag köpte då, ja, Vagn Sevenhoved i Danmark, mm, den tävlar ju på Falkenberg 64, ja, mot de här honderna. Det var ju 7 honder säkert på startlinjen. Det har, ja, ju bilder på. Ja. På den snabba banan som, mm, Falkenberg var. Med 3 långa raker och 3, ja, hornhållskurvor. Men det var gamla Falkenbergbanan. Ja, visst. Ja. Det var det, ja. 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 Så att där var ju MZ-an, ja, var den enda cykeln som kunde slå hondan egentligen. Mm. Annars var hondan en vinnarcykel också. Ja. I början. Alltså. Ja, ja. Okej. Okay. Jag vet inte vad det kallas en sån där ram. Nej, det vet inte jag. Vägra om det är med 2 en öppen ram, ja, ja. Men det var i alla fall bra väghållning, ja, på cykeln. Ja. Det var en stabil motor och den höll ju ihop. Ja, den, ja, det var ju en del av... När man bultade ihop alltihop, ja, har det varit, ja, stabilt. Ja. Ja. Ja, och sen är det en bild till då. Och då, mm, för att knyta ihop säcken, så här, mm, åker jag 1973 på Åkes XL 250 som han bytte till sig mot CR93. Det är, mm, på isen på den lilla sjön Vitterbärn i Västergötland där Åke bodde många år från slutet av 60-talet. Observera, inga dubbdäck. Ja, det ser ju riktigt taggad ut. Ja, och som sagt, det är mycket snö men inga dubbar. Nej. Nej. Och sen börjar vi då med det som vi ska prata om nu. Ja, ja, ja. Och det är då du på Honda CR93, mm, på Gelleråsen, ja, tror jag att det är 67. Ja, det är det. Ja, ja, det är Gelleråsen. Bilden är tagen 67. Det står det där. Och jag vet ju inte om det här är under en tävling eller träning. Det, nej, vet ju inte jag. Men det är i alla fall nummer på hojen. Mm. Så det är nog... Största risken att det är en träning bara som, ja, åker med och så kan han gå ut runt, ja, banan och ta bilder för att, ja, annars hade han nog inte kommit ut runt banan. Nej, för det här ser nästan ut som det är den här långa vänstersvängen före depåkurvan. Just det, det stämmer. Ja. Det är den svängen. Ja, det kan inte vara någon annan. Nej, nej. Det skulle kunna vara, nej, det är den svängen. Jag tror att det, ja, är, ja, det. Och nästa bild är också från 67. Och det är du med den här. Ja, just ja. Det är väl andra hojen i ditt stall just då, va? Mm, det är lite grann, ja, och den där, ja, det var de, samtidigt. Och de två jag hade då. Det är, ja, ju den kavan, ja, jag tog hem precis då. Ja. Så det är han ju inte vurpad, nej, än så länge. Det ser ju ganska snygg ut. Och den heter A1R. Ja. Eller hur? Ja. Första Kawasaken i Sverige vill jag påstå. Ja. Överhuvudtaget. Alltså. Ja, ja, ja. Uh-huh. Det fanns inga kalla saker. Jag träffade inte landsvägshojar heller. Nej, jag träffade, uh-huh, Flöter då på, mm, Skarpnäck, uh-huh, på våren, uh-huh, med den här cykeln. Och det var ju en gubbe som, eller en kille som kröp runt cykeln och tittade. Han gick ju ny på knä och tittade så, uh-huh, väldigt på den. Så, uh-huh, att jag pratade lite med honom sen. Så han var ganska blygsam. Han reste sig upp och han, uh-huh, berättade för mig att... Han frågade vad jag fått tag i den där någonstans. Uh-huh. Så har jag köpt den i England. Och så berättade han för mig att han... hade just fått agenturen för det här märket. Ja, så, ja, det var alltså Hart mot Flöter då. Ja, just det. Den var 5 växlar eller var det 6? Den var 5. 5, ja. Från fabrik var den 5. Vi byggde om den sen. Ja, för den heter den ju Daytona med torrkoppling. Ja, var det den, samma motor? Nej, det var en annan motor jag, ja, fick till, mm, till 69 tror jag. Eller? Ja. Ja, det fick jag. Ja. Jag fick, jag tog Flöter hem till 69 då. Ja, ja, ja. Men det visade sig att då hade ju Urban Larsson och jag hjälps åt att bygga om växellådan. Eller, ja, mest med hans hjälp givetvis. Ja. Så att det blev en 6-växellåda i dem. Ja. För han hade också en kava då. Ja. Och det var mellan vintern 67-68 så vitt jag kan komma ihåg. Ja. Så den 6-växlaren, den var så att säga hemmagjord. Ja, det var den. Fanns inte fabriks. Och den var så bra den lådan, mm, så att det gjorde att den där Daytona-motorn den hade jag ingen nytta av. Nej.
Det har varit bättre varvtider med det. Den blev tätare steg då. Ja, ja, det var nödvändigt. Bättre att hålla, lättare att hålla vridmomentet uppe så att säga. Ja, och hade man hade Kawasaki byggt in 8 växlar redan där. Ja. Det hade varit lagom. Ja. Så dåligt dragregister som det var i de här cyklarna när man köpte dem, de var nya. Alltså. Det var ett väldigt klipp i dem mellan 8 och 9 tusen varv. Men under så var det så dåligt så att... Men fanns det någon regel då, 67, att antal växlar? Nej. Det var fritt då? Ja, det var fritt fram till 69. Ja. Så den kunde ha varit 8 växlad. Ja. Det var lagom alltså. Ja. Då hade den gått riktigt fort. Ja. Alltså. Urban Larsson hade varit ingenjör, designer och konstruktör på Husqvarnas och Husabergs motorcyklar. Han är uppväxt i samma samhälle som Börje Jansson, Lanna, nästan 2 mil väster om Örebro. Han körde road racing några år på 1960-talet. Tittar vi på nästa bild som heter 8. Och det är en bild på dig och Per när ni brukar... Ja, det är ungefär samtidigt. Det är ungefär samtidigt. Det är kanske är samma dag. Ja. Det är Kawasaki. Det är Kawasaki, ja. Förgasaren sitter på sidan. Ja, jag har tagit den förgasaren och tittat på någonting. Ja. Och då, 67, då var ju Per bara 17 år. Ja, ja, han var ju inte 17, han var ju 16 här, för att det är ju på sommaren. Ja, han har ju inte fyllt 17. Han fyller ju på hösten. Ja, just det. Han är med mig, han berättar ibland om vad roligt det var att följa med. Ja, tyckte han. Ja. Sen har vi bild nummer 9. Jaha. Och det är Bosse Granat. Ja, titta. Och det är på en sån här G50 Metis. Just ja. Matchless. Och en sån kör ju Björn Gunnarsson idag i Classic Racing. Gör han? Det är för det jag tog med bilden. Ja, för det kan vara kul för honom att se. För den här bilden är från 67. Så är det bild nummer 10. Det är du och Kent. Ja. Och det är ifrån 67 det också. Där har vi någon fight någonstans. Ja. Frågan är var det är någonstans. Men vi hade ju några fighter då. Ja. Kent fick ju en Yamaha som tyvärr gick lite bättre än Kawan. Ja. Men ytterst lite bättre. Så att, men vi hade ju många fighter då. Ja. Men det är en TD1 där. Yamaha, eller hur? Ja, det är det ju. Ja. TD1, jag vet inte om det är B kanske det där. Mm. Men för den kom 67 och sen kom kanske sen... 68, det är möjligt. Ja. Men jag vet ju vilka fighter vi hade och jag vet ju att när vi skulle accelerera från en hårnålskurva fram till mållinjen så tog Kent mig, hur jag än ansträngde mig. Fast vi gick jämsides mellan svängen, det hjälpte inte alls. Nej. Så han hade lite bättre krut i den. Ja, det är svårt att säga om man tittar på bilden var det är. Ja, det kan vi ta reda på. Och det tog vi reda på och bilden är från Falkenberg 1967. Per som vi pratar om här är alltså Per eller Pelle Jansson som är Börjes lillebror. Han har ju också tävlat i road racing och var en fin enduransförare och gammal knuttekompis med mig. Kent som också är på tapeten är Kent Andersson, världsmästare 2 gånger i 125 kubik, 1973 och 1974 på Yamaha. Kent var också flerfaldig svensk mästare i 125 och 250-klasserna. Nu tittar vi på bild nummer 11. Mm. Och den här tyckte Peter vi skulle ha med, för han tyckte att det var en tidstypisk bild. Ja, det är ju Lanna-gänget. Ja, det är Lanna-gänget och Sigge Forssell. För han var väl inte från Lanna? Nej. Nej. Och så är det Sune, Urban och Pelle, Honda Pelle. Just alltså Lars Åkerstrid. Just ja. Ja. Mm. Det är det ju. Ja. Så har vi bild nummer 12. Mm. Och det är också Lars Åkerstrid. Ja, det är det. Ja. Och den här gillar Peter, den vill landa med för det är sån typisk stil och hoj liksom. Ja. Det är väl en Husqvarna va? Ja, han byggde sig en sån där. Är den 250? Mm. Ja. Han byggde sig ett sånt där riktigt förskräckligt hemmabygge. Ja. Där man inte brydde sig om någonting hur det såg ut. Nej. Bara det gick så fort som möjligt. Och det här ser ut som det är utgången på depåkurvan på Gelleråsen. Om man tittar på läktaren och så. Ja. Skulle kunna vara. Ja, det är ju på rakan. Ja, ja det är det. Jag tror det. Han satsar på trösen där nere. Ja. Vilken framåtanda han har. Ja, det syns att han vill mycket. Alltså. Ja, oj, ja. Peter, det är Peter Karlsson som driver reseverksamheten Peters evenemang. Han har också tävlingskört i road racing. Sune, tvåa från vänster, heter Olsson och han tävlar mest här hemma i Sverige på 60- och början på 70-talet.
Urban Larsson med glasögon har jag redan nämnt och Sigge Forssell längst till vänster var från Örebro. Han avled 1987. Sigge tävlade både i Sverige och utomlands. Han körde enduro och roadracing. Sigge vann 2 SM-deltävlingar i 350 kubik, 1968 på Skarpnäck och 1970 på Falkenberg. Hans sista race var 31 maj 1971 på Dalsland Ring, men då bröt han. Lars Åke Strid, trea från vänster, tävlade i 125 kubik och 250, mest på 60-talet, och han tog några SM-poäng. Det är Sigge Forssell. Och så är det Dalton, va? Nummer 19. Nummer 18 är Dalton. 18 är Dalton. Mm. Och 19 då? Vem vet jag inte. Nej. Och det är 500 det här. Alltså. Jaså? Ja, du skrivit bak på bilden när vi tittar första gången. Ja. Kan det vara det? Jo, men det är det nog då. Och det syns att det är... det monstret? Cylindern sitter ju på sidan av cykeln. Det är två cylindrar. Det där är monstret. Det är monstret, ja. Med toppkåpa. Ja. Och det här är också Gelleråsen, troligen, va? Ja, det är det ju, absolut. Ja. Det är samma sväng där du var på C93. Nej, det här är nog före. Det är hårnålen. Jaha. Det är utgången ur hårnålen. Ja, ja. Ja, det kan det vara. Här accelererar de förstås. Ja. Mot den svängen där du såg mig. Ja, just det. Ja. Okej. Okay. Men det är Sigge på monstret som leder. Och nummer 18 är alltså Dalton. Ja, det är det. Ingmar Bengtsson. Ja. Nummer 14. Det är också Sigge, men nu är det bakifrån. Ja. Sigge leder. Ja. Och vem är det som är bakom? Ja, skulle det kunna vara Ingmar det också? Ja, kan vara. Jag tittar på hjälmen där han har sträckat. Har inte den på föregående bild, var det inte så? Det kan ju vara någon annan också. Ja. Jag känner nästan igen stilarna på en del förare. Ja. För Sigge, han åkte lite utåt med knäna. Det ser vi ju här. Ja, du ser ju stilen på honom. Ja. Så är det nummer 15, bild nummer 15. Och det är en närbild på monstret. Ja, just det. Oj, ja. Vilket och apparat. Det sitter i Norton-ram alltså. Ja, och det, Gunnarssons Norton-ram. Ja, och det här berättar ju York om när de startar den första gången. När muttrar och bultar bara rasar för det vibrerar så. Ja, ja, ja. För det satt tydligen någon passbit emellan, säger York. Jaså. På vevag. Det var inte, det var ju två vevaxlar. Jaså, och så var det en passbit i änden. Då var det nog så att Helmin hjälpte. Ja. Sigge och få till det här. Ja. För det här har ju Helmin byggt ihop. Ja. Nej, för att, det är ju inget som Sigge har svetsat ihop hemma i källaren. Alltså. Nej, nej, nej. Utan absolut. Det är riktigt gjort. Alltså. Ja, det måste det vara. Så riktigt det gick. Alltså. Ja, visst. Det var ett sånt där provisorium för permanent bruk. Ja, ja. I alla fall för en körning. Ja, men han kom i mål. Jag tittade i det här motoråret. Jaha. Och han tog en poäng på Gelleråsen i ett 500-race 1967. Okej, okay, så kommer bild nummer 16. Och det är du och Kent på startlinjen. Ja, det är eller var det, eller är det på en, vi väntar nog på före racer. Ja, vi väntar på att köra ut till start. Och så är det Björn Karlsson till höger där. Det är det. Ja. Det är nog Gelleråsen 67 då. Och då, den andra bilden vet jag inte än vad den är från. Men för det loppet kommer jag väl ihåg. Ja. Och nästa bild, det är det loppet alltså. Där fick jag ligga först någon gång ibland. Ja. Kent vann ju sen. Men... ja. För att det ser vi, det är samma nummer, 36 och 4. Ja. Så det är samma tävling. Ja, och det här är Gelleråsen. Men är... Kent körde om det och vann så småningom. Ja, då. Jo, men vi låg ihop hela tiden alltså. Och fightas. Sen är det invigningen på bana, nya banan i Falkenberg 67. Jaså? Ja, det är det. Har du sagt tidigare? Ja, det är det nog. Jo, det är det nog så. För den här bilden är från 67. Jaha. Och det ser ju ut som det är 125, va? Ja. Om man tittar på nummerskyltarna. Jag och Lasse där på... Ja. Jag kommer nog till och med ihåg numren där på cyklarna. Ja. Det är Lasse Johansson, nummer 12. Alltså. Ja, här är nog Sune Olsson faktiskt. 18. Ja, på beningsdukat. Ja. Får vara med så långt fram där, det är inte dåligt. Ja, nej. Men du har sagt tidigare... att när vi tittar på bilderna på papper att det här måste vara invigningen på nya banan i Falkenberg. Ja, det är 67 var det invigningen på nya banan, det vet jag. Ja. Sen kom vi in i 68.
Och då är vi ute i Lången, va? Ja, just det. Norra Lången. Ja. På den här vägen som går mellan Riksvägen till Norra Lindesberg och Närkekil. Ja. Eller hur? Ja, det där är 68 på våren. Ja. När jag tog fram MZ-an. Ja. Jag står där gränsle över MZ-an. Ja. Den lutar mot mig. Och den där gubben till höger, då visste vi inte riktigt vem det var. Men det är Sigge i alla fall som står på knä. Det ja, det är det. Ja. Och vad är det för hoj han har då? Ja, det är 500. Det är, det är monstret alltså. Här har han satt på kåpan nedanför också. Ja, ja. Du ser ju ett avgåsrör som sticker ut på sidan. Så det är monstret alltså. Den blir ju extra bred. Då förstår jag att håller för öronen. Ja, monstret. Visst. Det är klart att man står där. Du ser vad han värmer, det ryker ju. Ja. Och här har vi en bild på dig och Sigge och Kent. Den är från 68. Ja, just det. Och det är på den här bilden som jag tänkte berätta lite om Sigge. Ja. För det är en bra bild på honom. För han var ju en profil i svensk motorsport, det måste man säga. Han tävlar väl med allt utom speedway. Han tävlar ju då på 50-talet i de här skogstävlingarna. De här, det som heter enduro nu. Ja, visst. Alltså, då var det ju de här loppen. Länsrundan var ju känd i Örebro. Ja, Brickebacksloppet. Just ja, Brickebacksloppet kom jag ju ihåg när han var där i depån. Då var jag med där också och tävlade. Ja. Och då var ju Sigge Stjärna där alltså. Ja. Han var en riktig fortåkare. Ja. Och det var någon som hette Molle eller något sånt där från Arboga också. Ja. Är du här din jädra ormkokare och slirar i spinaten, sa Sigge till den. Ja, ja. Och jag kommer ihåg när Sigge höll på och drog elsladdar och sånt där, för han höll på att koppla grejer. Han pratade om alltid om sladdarna som att det var rör som där han fotogen i. Jaha. Och så kommer fotogenet därifrån och så rinner det dit. Ja. Och så då blev det liksom visuellt för honom. Det är riktigt, det är smart att göra. Ja. Ormkokare kallar en del för. Det var när de var ju alltså korvhandlare. Ja, just det. Precis. De kokade de korv. Ja, precis. Och sålde med låda på magen. Ja, precis. Ja, så kommer vi till bild 26. Mm. Och det är, då är vi på Brandsatch plötsligt. Typisk träningsbild. Ja. Oj då. I England. Ja, det måste ju vara precis innan det är kraschen. Alltså. Innan du kör om kull och bryter nyckelbenet. Ja, det är det. Det är cykeln hel. Ja. Och jag också då. Alltså. Ja. Och det här är våren 68. Det står, det står april 68 på negativet. Ja, det var en tavla jag gjorde att jag inte drog till drevet där, förstår du. Ja. Låste det. Det var framdrevet. Motorrevet, ja. Som lossnade, muttern lossnade. Det var idiotiskt. Och låste sig bakhjulet då, eller vad hände? Ja, visst, det är klart. Kedjan far av. Det finns väl bilder på det sen? Ja. Sen vet jag, det här bilden, det vet jag att du har en historia om. Nu ser det så konstigt ut här uppe. Mm. Och det är troligen mögel på negativet. Jaha, ja, det spelar ingen roll. Nej. Men det här har Kent bråttom av någon anledning. Och det kan du kanske... Jag ser att Kent har nytt skinnställe. Ser du hur det glänser? Vi köpte ju nya skinnställen i England. Det är ju på Mallory Park. Det är ju ett par dagar efter vi var på Brands Hatch och jag bröt mitt nyckelben. Då körde ju Kent den här tävlingen på Mallory Park på söndagen. Och det är en stor tävling som går under påsken. Med mycket åskådare. Och här kommer han in med 2,50. Som jag har för mig. Om han inte vann så kommer han i alla fall tvåa eller något sånt där. Och så kastar han in. Kastar på stället där. Och reser upp en. Och så ska han in i. Öppna bakdörrarna på bussen. Där står ju motorn till 125-man. Lös. Och så ska han montera in den i 125 MZ för att hinna ut och tävla med den. Mm. Och det är bara ett hit emellan. Alltså. Så på de minuterna de kör i 350 lopp, då måste han hinna montera i motorn. Ja, det börjar här. Skådespelet börjar här. Ja, alltså. Det finns ju bara en bild på skådespelet som du kallar det. Men, det syns ju att det ser ut, syns att det är bråttom. Ja, alltså. Visst. Ja, det är det. Ja. Ja. Ja, jag har ju det på film. Alltså. Men vad kan det vara? Ett 350-lopp, hur lång tid handlar det om? Det vet halvtimme? De är inte långa där. Ja. Ja. Högst en halvtimme? Ja, det är ungefär en halv. Och på den halvtimmen skulle motorn i och han skulle ut till start. Ja. Och han klarade det? Ja, det gjorde han. Precis. Ja. Häftigt. Ja. Har du inga mera bilder på det? Nej.
Ja, det är ju synd. Och ja. Då är det ju många bra bilder. Då är det många negativ som har försvunnit där. Alltså. Och det finns inte kontaktkartor heller på det, finns det, på det där. Nej. Inte i den permen jag har i alla fall. Bild 28, det är Sigge som demonstrerar hur det är att bo i skunk. Ja, just det. Ja. Och så där, det minns ju jag, så där bodde jag också när jag var med dig. Mm. Och man fick ju bestämma sig när man gick och la sig om man skulle ligga på mage eller på rygg. Ja, just. Det gick inte att vända sig. Nej, det stämmer. Ja. Ja, där sängar hade vi ju då i bussarna för vi skulle kunna åka med. Med fullt last med cyklar och få rum och sova. Och här står det ju två motorcyklar i bussen. Så man lärde sig att ligga och sova på rygg. Ja. Här står det ju två hojar i bussen. Jag hade likadant i min buss. Det är lastat och klart. Men tog man en par riktiga öl på kvällen så sov man bra. Ja, då gick det bra. Ja. Dalton, det är Ingemar Bengtsson från Falkenberg. Han har tävlat både här hemma och internationellt i klasser från 50 och upp till 500 kubik. Han blev svensk mästare 1974 i 125 kubik. Gunnarsson är S.O. Gunnarsson, Sven Olof, alltså välkänd reseförare och fotograf. Han var flerfaldig svensk mästare med både motorcykel och bil och han tävlar mycket internationellt. Han avled 2003. Jorka, han heter Blomberg och han var med och startade SMC, Sveriges motorcyklisters centralorganisation, på 60-talet. Han har haft motorcafé i Svartå, 5 mil från Örebro. Jorka hade också motorcykelfirma och verkstad i Örebro i många år. Helmin, det är Ruben Helmin som var konstruktör på Husqvarna. Och Monstret var två stycken encylindriga Husqvarna 250 kubikare ihopkopplade bredvid varandra. Det där med skunk måste kanske förklaras. Det var troligen Sigge Forssell som kom på det. Nästan alla åkte och bodde i Ford Taunus transitbussar och de fick benämningen skunk. Kanske för att det luktade skunk i dem. Nästa bild, det är ifrån en tävling. Mm. Det är Knutstorp. Det är Knutstorp, ringa, 1968. Att Åke var där nere och tog kort. Ja, han var tydligen med där. Ja, det är 68. Och det är du och så är Leif Rosell som ligger tvåa. Trea Granat. Ja. Och fyra. Kan vara Kent kanske, jag är inte säker. Nej. Men jag vet att jag tog nog starten där så. Ja. Jag har för mig det. Och Leif hängde på också. Så. Ja, det är så jag. Ja, jag vann det där loppet, det kommer jag ihåg. Ja, och det finns bild på när du står med Lagerkrans. Alltså, ja. Och här är det... Det där är ju en fin bild. Ja. Det är verkligen. Oj, vad bra. Här har du ju med lite mer. Ja. Jag har ju den här bilden, förstår man. Då är det avklippt och simmar bara. Men nu ser vi att det är Högberg. Ja, det syns ju ännu bättre. Ja. På korta håret. Ja. Och så är det Granaten och så är det Sigge. Och så var det någon man från Husqvarna till höger. Ja, det är Tommy Malm. Tommy Malm. Mm. Det var ju han som var konstruktionschef, kan man nog säga. Jag vet inte riktigt, men han var ju... Om vi säger Helmins högra hand. Aha. Men det här handlar ju om hur man lägger in en prilla. Det syns ju. Det är det de diskuterar här. Och den här bilden är tagen 68. Mm. Det är en typisk åkerbild. Påpassligt tagen. Ja. Sigge tittar ju med lite hopp. Med lite plirande ögon. Eller vad ska man säga. Kisande ögon. Och han gör en bedömning där på inlägget. Tror du inte det? Jo. Det var roligt att höra kommentaren. Och så står det BP Racing Club står det på hatten. Han var ju sponsrad av Gunnarsson. Han köpte ju Gunnarssons Norton. Och satt i Monster. Och även någon Tanusbuss också av Gunnarsson. Men det var motorn tog vägen. Manx-motorn då. Ja. De sålde de lätt iväg. För några 40 kronor. Ja. Nästa bild heter 32. Och den har jag tagit med för att Leif Rosell själv. På hans Maiko. Michael, som han byggde ihop själv 1968. Mm. Det var en hemmabyggd ram och sen så det vet ju Leif vad det är för grejer där. Och här tror jag att Åke håller kameran snett för sån där uppförsbacke kan det väl inte vara. Nej. Det är den och Falkenberg tror inte. Jag vet inte men troligen är det Falkenberg. Ja, jag tycker det ser ut så på vegetationen. Ja. Nummer 33. Det är det var ju på Kviberg. Ja just det, där är Göteborg. Ja. Mm. Det är en backe där, det är därför jag går på bakhjulet. Ja. Det är ett litet backkrön strax bakom bakhjulet. Här.
Och det här är Kviberg 68 alltså. Mm. Och det har jag letat reda lite uppgifter om den där banan Kviberg. För det är inte alla som vet idag var Kviberg var någonstans. Men det var alltså på ett luftvärnsregiment. Jaha, ja, det var ett militärområde, ja, det vet jag. Det var det. Det är sprillans ny mark. Den är jättefin där, det ser du ju. Och det är 68 det. Mm. Och går som bara den. Ja. Och litet bakdrev det. Ja. Jämfört med som sjukt, det blev sen. Ja, sjukt lite. Nej, det var alltid små bak. Men var de så små? Ja, det var det. Ja. Först måste jag rätta till året. Bilden i Kviberg togs i april 69 och inte 68. Högberg, det är Lennart Högberg från Karlskoga. Han blev svensk mästare i 250 1965. Han tävlade också i 125 och vann SM 1962. I slutet på 60-talet kördes det SM i road racing på Kviberg, eller som området då hette, LV6. Det var alltså ett militärområde i Göteborg där man utbildade värnpliktiga i konsten att hantera luftvärnspjäser. Banan gick runt området på smala asfaltvägar och mellan husknutarna. Några uppställda halmbollar var nog det enda säkerhet man hade, och idag hade knappast banan blivit godkänd. Naturligtvis var vi där för att se dåtidens roadracingstjärnor som Kent Andersson, Agne Karlsson, Billy Andersson, Bo Granat och Börje Jansson göra upp om det svenska mästerskapet. Bo Granat kom femma i 500 VM 1972 på sin Husqvarna Twin. Han är den enda svensk som har varit topp 5 i kungaklassen 500 kubik. Granat blev svensk mästare 12 gånger samt nordisk mästare 3 gånger. Han blev också Europamästare 1999 i Classic 7A. Granat har 237 starter i VM. Han körde i 250, 350 och 500 kubik. Leif Rosell tävlar på 60- och 70-talen, mest i de mindre klasserna 50, 125 och 250 kubik för Karlskoga Motorklubb. Han körde både internationellt och nationellt och han vann SM i 125 kubik 1972. Sen är det du som ut och åker, och det är på Svista, på Gunnarssons MV Augusta. Det där är alltså S.O. Gunnarssons, det... och det byggde de om själva till gräser, va? Den där byggde ju, den lät ju Gunnarsson, det var ju han, den här kände sidvagnsåkaren, Berra Persson, bygga. Jaha, och det är en 500 kubikare alltså. Ja, han fodrade nog ner den där MV Augusta-motorn till 500. För det var nog 600 egentligen från början. Fyrcylindrig. En väldigt fin landsvägscykel. Fyrcylindrig. Ja. Det var MV Augustas flaggskepp. Touring-motorcykel alltså. Ja. Så det var ju... Den där cykeln har ju varit mycket värd idag. Ja. Om man inte har plockat motorn. Ja. Här är du och S. Ja, vilken kul bild det var. Ja. Den var rolig. Ja. Och det här är på Svista alltså. Det är ju samma tillfälle då. Ja. Och jag var där när du körde med det. Jag var där och tittade. Ja. Sen är det bild 36. Mm. Och där ska det provköras. Ja. Och då är det SO som kör. Se vad stort bakdrev det var. Vi snackade om det. Ja, just det var den raka motsatsen. Ja, det var en lång kedja. Bara för att när man var tvungen att växla ner. Det berodde ju på att... växellådan varva som förbaskat alltså. Mm. Man hade ju fel utväxling då, kan man säga, i transmissionen in i motorn alltså. Ja. Jag kommer ihåg Leif Rosell berättade ju om att han hade växlat om sin, alltså då frågade jag, vad har du för utväxling? Ja. Och då skulle ju Leif vara lite finurlig. Ja. Och sen så talar han om att, och så har satt på en halvlänk, sa han. Ja, ja. Till, och då tittar de konstigt på honom och liksom tänker lite grann att kan det hjälpa det? Liksom. Ja. Det var inte alla som var säkra på det. Nej. För Leif var helt allvarligt. Ja, visst. Det var ju lika, jag kommer ihåg, han skulle ju sätta dit vattenkylning på Maikon. Jaha. Och då hade han börjat förberett för det där, så han satt dit en vattentemperaturmätare bredvid varvräknaren. Jaha. Och så drog han då sladden ifrån den där ner till förgasaren och tejpade fast den där. Jaha. Och det var flera stycken från motorpressen i Tyskland i depån och tog bilder på det där och undrade vad han höll på med. Jaså. Ja.
Han kunde lura. Ja. Det är Gunnarsson. Han har sin fjälla bakom. Ja, eller ja, hon har fått en filmkamera ser det ut som. Hon som hette Anneli. Anneli. Det är Anneli det där som och det ser ut som hon har en filmkamera. Ja, det har hon. Mm. Kanske filmar när de åker. Ja, det är det kanske hon gör. Men... Året med MV Augustan 1969 och Börje kom trea i 500-klassen på Svista som var årets sista SM-deltävling 69. Sen är vi Pile of Men och då är det 1970. Så är det, jaha. Det var en och den här bilden tog jag med. För att här ser vi tre Örebroknuttar som sitter bakom. Ja, just. Ja, ja, ja. Gädda, Mellis och Per. Ja, det är Per det är, ja. Ja. Är det Gädda det där? Ja, Gert Norén. Jaha. Och Mellis, han heter Ulf Lindbom. Ulf Lindbom. Han samlar på bilar nu. Alltså. Ja, han har en Corvette. Just det, ja, stämmer. Ja. En gammal, sen 50-tals Corvette. Ja, visst, Cabriolet. Ja. Jaha. Och det här är då... Nej, det är Yamazaki. Ja, det är det. Vilket det är år Yamazaki. Vilket år kan det vara? 70 är det. Ja, just det. Det är ju Pile of Man. Ja, ja, ja. Ja, det är 70 Pile of Man. Och så är det Anders Hallberg och du. Mm, det är det, ja. Mm. Mm. Men det är Yamazaki något. Ja, det är det. Kawasaki och Yamazaki. Och den hade jag då. Och den noten var TT2. Ja... Det var det ju, ja. Jo, det var det. Ja, det var en TT2. Jag köpte den i reservdelar. Ja, ja. Man kunde åka ner till Tyskland och få en hopplockad i reservdelar. Så var det. Mm. Det var så. Så nu kommer det ganska mycket bilder på, från Isle of Man här. Jaha. Här håller ni på och bygger i depån och då är Jorka med. Jaså du, oj då. Håller på och bygger. Det är väl din skunk till höger. Ja, jag har tagit ut cyklarna och så ska vi bygga tält. Bygga tält, ja. Ovanpå cyklarna. Ja. Oj, vad tokigt. Ja. Jag har det. Och du har kavaj. Ja. Vilken kavaj är det där, tror jag. Ja, du. Den ser ut som en kritsträcksram. Det var den som jag glömde kvar nere i Italien sen 1971, så kan det vara. Ja. Leif och jag var nere i Italien på en... Och Jorka med sin typiska skinnkavaj och skinnkaps. Ja, det ser man. Ja. Jaha. Och den bilden, den heter 42. Och sen kommer 43. Mm. Och den tog jag med för här har ni gjort en extra tank. Ja, just till Maikon. Ja, vad kul. Du skulle köra tre varv. Det där var en kul bild. Ja. Så det här var enda bilden när man ser den där. Det var ju bra att se tanken. Ja. För den jag pratade om ibland. Ja. Och den har jag inga bilder på. Nej. Och den här sattes ju dit då för att du skulle kunna köra tre varv utan att stanna. Ja, för det gjorde de flesta. Ja. Och, just och, varmt, det var ju varmt den där solen, det så du har det skyddar axlarna från bli solbränd. Verkar så, ja. Mycket tält är det på. Det var ju många som tältade på den tiden, många fler än idag. Anders Hallberg, bror till roadracingåkaren Hans Hallberg, var med Börje och Meka hela säsongen 1970. Här är titta utsikt från en skunk. Ja, det måste det är din skunk. Ja, det måste du vara. Och här kan man se hur det var alltså, i sängen uppfäll där då. Ja. Översoffen. Mm. Här hänger det lite kläder. Det är garderoben. Vem är det som Anders bryr sig om? Det är några engelska fjällor som är det? Tror du det? Ja, det tror jag. Jaha. Det tror jag. Och så är det barn här ute. Ja, just det. Och där ser man nummer 32. Det är ett stort hus. Vad är det där för jävla stort hus? Det är det där huset som är i Nobles Park. Ja. Det, jag vet du känner till det. Jag känner igen huset. Det måste stå kvar. Ja, det finns kvar. Ja. Oh, ja. Det gör det. Då kan man pejla in platsen som vi var på. Ja, det kan man. Ja. Huset där i bakgrunden är rivet nu, men det var fängelset i Douglas Isle of Man. Och här håller Anders på och meckar 125. Hade jag de där förgasaren på det? Det är ju... Är det på Isle of Man, tror du? Ja, det är det. Då skulle jag alltså haft den där jädrans BVF-förgasaren. Ja. Det där är en östtysk förgasare som jag hade på då. Ja. 1970. Det är väldigt avslöjande tycker jag det. Ja. Det fattar inte jag att jag hade. Nej. Det har jag glömt. Och sen undrar jag, är det du som står här med tofflor eller är det någon annan? Det vet jag inte. Hade du sådana där tofflor? Kommer nej, det vet jag inte. Det minnas. Du har sandaler. Ja, nej, men det står ju någon där. Det var en väldigt unik bild måste jag säga. Om den är från Isle of Man. Ja, den är från Isle of Man. För den ligger
på negativrollen in till varandra. Jag är säker på att det. Ja, det var som sjukt. Är det Bosse Granat på Ailobben? Ja, just det. Där ska ni igenom den där. Ja, och vad gjorde den där för något? Den där, det var någon mall man skulle åka igenom. Det hade med Kåpans bredd att göra. Tydligen. Ja. Någonting liksom som... Ja. Man var tvungen att kunna komma igenom det, annars så var det väl risk att någonting tog i på banan. Ja, vill man liksom garderas så grämmar inte körde i kull på grund av någonting. Så. Ja. Om man var felkonstruerad på något vis. Cykeln, och det där måste vara en 350 Yamaha. För han körde ju inte 250. Jo. Gjorde han det? Ja. Han kom, jag har ju prislista, han kom ju 15-16 i 250 någonting sånt. Ja. Så det är troligen en 250 det där då? Ja, det kan man inte veta. Jag tror inte körde han både 250? Jag tror inte han körde 350, tror du. Nej. Jag vet inte, men... Så han körde 250 och 500? Jag kan inte svära på vilket han körde. Nej. Men det kan man ju titta på. Ja, det ser man ju i databasen. Det ser man ju där. Men, Det är numera konstaterat att hojen på bilden är Bosse Granats Yamaha 250. Och här sitter, det här är morgonträning. Och det ska vi säga också att den här bilden är tagen för en morgonträning. Ja, det syns på vädret. Det syns ju på vädret. Ja. Så det är grått där. Det är alltså femtiden på morgon. Ja, fy fara alltså. Ja. Och det är så tidigt så att mördaren Tommy Jansson, han sitter på läktaren och har somnat, ser ut som. Eller om han mediterar. Nej, han har somnat till där. Ja. Granaterna körde hårt med mördaren, tror jag. Ja, ja. Han fick köra bilen på nätterna och fy far. Och titta, och här, det utsläppet där. Ja, här är det utsläppet från depån, ja. Vilken kul bild alltså. Och där står den där mannen som... Som varit direktör för hela Irta sen. Ja. Och alla tävlingar. Sen varit han den högsta gubben på hela MotoGP kan man nästan säga. Mm. Han gick omkring som direktör där i depåerna och bestämde allting. Höll ordning på regler och... Ja, vad kul alltså. Ja, och det här tror jag är inför en träning för att det är blandade klasser ser det ut som. Mm. Det är inte bara 250 som du sitter på. Nej. Ja, och det är inte vit plåt fram heller. Nej. Alla har inte vit fram, för det måste man ha på tävling. Ja, så att det är träning alltså. Mm. Tommy Jansson kallades för mördaren, först av Sigge Forssell, efter att Sigge hade sett en våldsam mekning med mycket större och tyngre verktyg än nödvändigt. Tommy var bilmekaniker i Örebro och han var med Bosse Granat under några år runt 1970. Mannen vi pratar om heter Paul Butler och han står med en märklig mössa bakom bakhjulet på hojen med nummer 19. Han blev senare direktör för hela IRTA, International Road Racing Teams Association, och har också jobbat inom Dorna och med MotoGP. Ja, här, här har vi Jack Findlay till höger. Ja, och sen är det den här desertören. Omstridde desertören, ja. Hank Fors. Hank Fors, ja. Hank och Stör. Hank och Stör, ja. Och så har Granat och jag tittar fram från ett tält, vet du. Men bodde Granaten i tält? Det är precis som om vi skulle bo ihop där, Granat och jag. Men du bodde ju i bilen. Ja, visst. Ja. Men bodde Granaten i tält kanske? Ja, det gjorde han tydligen. Ja, det verkar så. Har vi några damer eller inne? Ja, det kan vara något sånt. Jag tänkte inte på det. Eftersom de står och är så intresserade. Ja. Jack ser ju glad ut. Ja. Ja, det är fantastiskt. Här pågår det vevaxelmekning. Ja, det är riktning av vevaxel. Det är alltså Kent, och så är det Tommy Jansson, mördaren, och så är det Bosse Granat, och det är depån på Isle of Man. Jag skulle tro att Kent är med. Ja, i depån är det inte, utan det här är någon annanstans. Ja, utanpå någon bakgård någonstans, i något hotell. Ja. Kent bor väl kanske på något hotell. Han kanske bor på hotell. Granaten är väl där att få hjälp av Kent, skulle jag tro. Ja. Nästa bild, den heter nummer 54. Och här pågår det något skumt i depån. Mm. Det ser man på långt håll. Där håller Granaten på att tvätta håret. Vad är det som händer? Jo, det är Granaten som tvättar håret. Ja. Det får de med båda bilderna. Ja, det är tänkt så. Och på tal om hygien och så måste man ju visa den där också. Jaha. När Anders tvättar ansiktet. Den måste han ha dragit till mig samtidigt. Ja.
Och skulle han göra sig till det och visa det. Jaha, så där såg det ut alltså. Oj. Så det här är det tältet som Jorka ni satt upp tidigare då? Ja, just det. Vi hade bara en tältduk där. Ja. Just det. Ja, jag kommer inte ihåg det, förstår du. Och det här är 1970. Ja, det kommer inte jag ihåg. Sen ska den ner på stan. Där har du den där berömda bilden. Ja, det är Per som kör Mellis Honda. Mm. Eller berömda, men det är i alla fall en bil. Ja, och så är det du och Kent på min Kawasaki 500. Just det, ja. Ja, då åkte du Kawasaki dit. Ja, det gjorde jag. Och både Hondan och Kawasakin, de var ju mindre än ett år sedan de kom ut på marknaden. Så att det var ju väldigt mycket folk från England att titta på dem där. För det fanns inte många i England. Det fanns det inte. Nej. För Kawasaki 500, den kom ju 69 på våren. Jaha. Och Hondan kom sent på året 69 till Sverige. Men det här är alltså den första versionen av Honda 750. Ja. Och Kawasaki, den heter ju 500 Mach 3 H1. Och Monica heter ju Kent tjej då, som sitter bak på där. Visar hela benen. I damsadel som man. Här meckar mördaren och granaten med Husqvarnan. Ja, fy far. Kopplingen. Eländer de har dragit. Kopplingen. De har plockat isär så mycket skit. Alltså. Ja. Verkligen besvärliga grejer. Ja. Och här har vi Jack Finn. Men då är det ett bevis, då är det ett bevis på att granat åkte 500 där i alla fall. Ja. Då vet vi ju det. Ja. Det vet vi. För du pratar om 350, jag tror inte han åkte 3. Nej, då åkte han 250 och 500. Ja, jag tror det. Ja, det tror jag. Och sen sa jag fel, det är inte Jack Finley, utan det är... Det är Dave Simmons. Dave Simmons. Vilken fin pokal. Och där visar han pokalen som han vann året före. Ja. Han vann 69. Och den får han bara behålla då ett år. Ja, det är vandringspris. Alltså. Så på de här plattorna här står det vem som... Alla segrar. Vilken fin bild är det på dig. Alltså. Ja. Den där skulle man ju vilja ha. Den är verkligen... Så här visar han sitt vandringspris. En fin bild på en fin kille. Ja. Alltså. Ja. Och här meckas det Yamaha... Eller Kawasaki det ramer. Det sprack nog någonstans i ramen. Det är ju... Och det är det på Reynolds tubing. Och sånt kunde ju han svetsa den där. Ken Sprayson hette han ju. Han som svetsade där på Reynolds tubing. Han var ju duktig på sånt. Och det är ju depån på Islandman. Att de hade en verkstad där. Alltså. De kunde svetsa här, såna här ramsprickor på ett bra sätt. Så det inte sprack igen. Det var de duktiga på. Men det är alltså en Kawasaki ram. Ja. Här har vi granatens 500. Där är han ju med. Husqvarna 500. Ja, och jag står och skriver någonting. Ja, är det munstycken du skriver upp? Ja, vad kan det vara? Munstycken eller läger på nålen. Men ser du mina skor också? Ja. Det kanske är det kanske är dina tofflor. Och bakom ser vi din buss. Ja. Och hans, det är granatens buss till höger. Och här är Ippi med också. Ja, visst. Med randig tröja. Ja. Han var alltså mekaniker till en finsk förare. Ja, Matti. Matti Pesonen. Martti Pesonen. Martti Pesonen. Och nästa bild, 65. Det är en bild på Åke Citroën. Åke sitter i... Men vem som sitter till höger? Ja, vem är det? Vem är det? Det kan vara Mellis, möjligen. Alltså. Jaha, ja, kanske det. Ja. Ja, det har du nog rätt i. Smilet där skulle kunna vara. Ja, kan vara det. Vad fin han ser ut där. Ja. Bilen. Ja. Och den där åkte de alltså fyra stycken i. Det gjorde till Island. Ja, men då satt de ju där bak då. Alltså. Ja, ja, visst. Ja. Det var tillåtet på den tiden. Ja. Och köket är till höger om bilen. Ja, vad härligt. Tänk att kunna åka Stekten är verkligen i kastroller. Ja. Det kan man ju tro. Ja. Man tror vilken man vill. Och där du, där är det MZ. MZs fabriksförare, Günther Bartosz. Just ja, det kan du. Ja. Och det där är frågan då, är det en 350 eller en 250? Ja, det kan man inte veta. Måste man titta i resultatlistan? Det är svårt att se. Den står i resultatlistan, den ena som jag har. Står startnumren där? Ja.
Och här är ja, före start. Det är den bilden som ja. Jurka har haft på sitt café i många år. Ja. Och det är Dieter Braun ja. Till vänster. Ja, det är det. Och så är det Bartosz. Ja. Och så är det Granat. Ja. Och det har han ju 39. Ja. Så att om men den här det... står uppställda bredvid varann ja. För samma tävling, då måste det ju vara 250. Ja, eftersom det, ja, du står med hjälmen på. Ja, jag är ju med där också. Det måste vara 250 då. Men det betyder att, ja, det är Anders, han håller i min cykel. Ja, då är alltså bilden med Granat med startnummer 39, ja. Det är en 250, kan ja, du slå ja, fast ja, det kan nu va? Mm, för absolut. Du skulle inte stå med hjälm på startlinjen nej, för 350. Nej, men, helt logiskt. Ja. Så här har vi två svenskar och två tyskar. Mm. En östtysk och en västtysk. Ja, fantastiskt, vilka bilder. Günther Bartosz MZ på bilden lite tidigare, en 250. Och efter koll i programmen så visade sig att Bosse Granat tävlar i 250, 350 och 500-klasserna på Isle of Man 1970. Sen kommer ditt påstopp. Ja, just det. Det, är det. Och här står Anders klar och han har motorglasögon. Mm. Och det är ju för att han ska ge dem till dig. Ja, just det. Ja. Han har preparerat ja, sig. Är preparerat. Här står och här han. Står verktygslådan. Ja. Den är kvar än. Den är kvar än, ja. Ja. Och sen kommer det ett antal bilder här då. Mm. På själva depåståndet. Här har du kommit fram då. Det är, ja, just, ja. Här ser vi då att det är 250 va? Ja. Så att det måste vara efter tre varv då. Ni körde ju sex. Mm. Jag stoppar bara en gång. Ja. Jag trodde jag stannade två gånger i tal, men det gjorde jag inte. Nej. Det här en gång. Och, du, ni... och kåpan är sprucken ja. För jag vurpade på... På Nybo Ring ja, spräckte den jäkeln och ställde till. Men ni körde sex varv med 250 alltså. Då, ja, 1970. Ja, ja. Och du stannade efter tre och tanka. Ja. Och här är nästa då. Då har han väl fått hålla på att öppna tanklocket. Mm. Han har inte börjat tanka än. Nej, den ligger alltså, ju där. Alltså, ja. Mm. Jaha. Här får han tag i slangen. Jaha. Och nu har både du och han motorglasögon. Ja, det har vi. Ja. Och jag har inte tagit av mig när jag kommer på. Alltså. Ja. Ja, det gick fort det här. Ja. Kan du räkna med när man kom in så där. Och, ja. Då var det bråttom. Och nu här, har jag fått av mig mina glasögon. Nu har du fått av dig dina, men han har fortfarande snodden. Nej. I håret där, tror jag. Har den det? Ja, kanske. Det ligger ju ett par glasögon där på tanken. Ja. Och det är nog de som du hade. Kanske. Och sen är det såna här funktionärer fram och tittar... Så att det inte har lossnat någon på hojen och så. Jaha, så det gjorde de ju. Alltså gjorde de det? Det gör de än idag. Det gör de. Ja, tittar så att allt ser schysst ut. Ja, så ja, att inte in. Någonting håller på att trilla av. Och, det gör de. Och så va. Och, ja. Och här ser du i högerkant att det är skador på negativet. Mm. För det här är ju negativen vi har skannat. Ja, alltså. Just ja. Men det gör ju ingen så länge det är skador där i kanten. Nej, nej. De har legat så illa så det har blivit mögel. Ja, ja. Och är det ytterligare en bild där? Ja, det hjälper jag att hålla i slangen. Ja. Ja. Mm. Och så står en funktionär och tittar. Ja, att, ja det är ju fantastiska slips bilder. Slips och vitskjorta. Ja. Ja. Sen ropar nog åker på det. Ja, det gör ser han ut som. Ja, just det, det gör han. Så. Hur går det, Börje? Ja, ja, det gör han. Så. Det gör han. Vilka bilder. Alltså. Ja. Vilka... korta tidsmoment där är som ja det är väldigt tätt som man kan och här ser du då att det står ju åker smilar jag det står ju åker det smilar jag ja du förstår att vilka bilder tänk om det vore så här nu för tiden så man kan åka dit och vara med och titta på och... ja för åker måste jag vara i bandepån alltså. Ja visst det var jag menar tänk om man fick åka nu och titta får man inte gå in i bandepån nej. Om man inte har brandsäker oråd nej det förstår jag. Oj, har de så, är de så noga i England nu? Och sen kommer väl det momentet, det finns ju ingen bild på riktigt, men nu har du ju fått på dig glasögon, så ligger det ett par till på tanken. Nu tar jag på mig de nya glasögonen. Ja. Och så ligger de andra kvar där. Och sen vid något tillfälle så blev det dubbla, eller hur var det? Ja, det vet var jag det, det sa ju du att Anders skrattar här på slutet, för att du tog på dig dubbla glasögon ett tag. Glömde att du hade ett par och drog på ett par till. Här håller han nog i dem, ja. Ja, det är för han skrattar. Har du berättat tidigare, vet jag, för mig? Ja, så har jag. Det har jag glömt bort. Att vi något... Ja, vi skrattar både han och jag här. Ja, visst. Det gör vi. Ja.
Ja, det är ju bra att man kan vara så avslappnad när det är tävling. Ja, tydligen där. Ja. Men den där sekvensen, det här är sista bilden. Aha. Det tycker jag, det säger ja. Så mycket alltså. Den är ju rolig att han har tagit så många bilder. Det hade jag inte någon. Det är 10 alltså. Bilder tror jag, 9 eller 10. Ja. Och här har du kommit imorgon. Den där gillar ju jag liksom. Ja. För att jag vet ju vad trött jag var där. Ja. Och Anders var glad. Ja, det är han. Ja. Och han har tagit på sig glasögonen här igen. Eller vad han har. Ja. Då har inte jag dem där. Nej, inte där i alla fall. Den här bilden visar Börje direkt efter målgången i 250-klassen i The TT Pilot Man 1970. Han gick i mål som 8 efter de 6 varven. I 125-klassen kom han 2 på den encylindriga Maikon efter Dieter Braun på en Suzuki Twin. Året efter kom Börje också 2 på Maiko i 125-klassen efter Charles Mortimer på en tvåcylindrig Yamaha. 2, det är de bästa placeringarna hittills av en svensk förare på solomotorcykel på Isle of Man. 1971 kom Börje 9 i 250-klassen, men då var tävlingen 4 varv. Snittfarten på de 4 varven 1971 var Börjes högsta och det blev 93,39 miles per hour eller 150,3 km i timmen. The TT var på den tiden en deltävling i VM. Nästa bild är också från Isle of Man 1970. Ja, och här har vi före start och det är troligen 350. Pasolini och Kel Caruthers närmast kameran. Ja. Och det finns en bild till där vi ser att det är Caruthers. Ja, och det är samma tillfälle. Vilka fina cyklar de hade. Mm. Och det är nog Benelli 350 det där, tror jag. Alltså, ja. Jag tror det. Ja, möjligt. Och här har vi historiska bilder. Granaten och ja, mördaren tagit av sig. Mördaren har fått av sig skjortan. Ja. Så det här är granaten på 250 Yamaha alltså. Det ser ut att vara en 350. Tror du? Ja. På cylindrarna, ja. Konstigt. Och här är en 500 är... Ja. Före start. Tror det är en varmkörning. Jajamensan. Ja. Mm. Det är en sån där metissram eller vad man ska kalla det för. Ja. Det är kanske en sidigare. Ja. Det är en typisk engelsk ram. Ja. Och här har vi honom vid Bradham Bridge. Den såg ju fin ut den där ramen. Ja. Här har vi granaten vid Bradham Bridge. Ja, det är en bra bild. Mm. Det är dåligt med racingbilder bland åkesbilder. Alltså det, det mesta är depå. Han kom inte ut på banan. Nej. Det här var ju på träningen som han satte sig där. Ja, på kyrk... Där tog han ju film också med min film. Ja, just det, precis. Ja. Sen är vi inte på Isle of Man längre. Utan det här är från det är bild nummer 93. Och det står juni 70. Mallory har vi sagt tidigare. Ja, det är då är det ju alltså den, är det efter Isle of Man. De där dagarna efter, bara ett par dagar efter. Och det är varmkörning av Michael. Mm, det där är ju söndagen. Vet du, så det är ju, vi åkte direkt dit till Mallory. Ja. Och det gjorde vi ju året därpå också när jag var med. Ja, just det. Det kommer du ihåg. Ja. Mm. Det har ju inte jag någon minne. Men det här är också från Mallory och det är Chess Mortimer. Ja, det är det. Ja. Som är framme där. Och, men det är ju Mortimers cykel. Ja. Där står det någon som man nästan skulle kunna tro det var Phil Reed. Ja, det ser lite ut som Phil Reed. Han liknar Phil Reed. Ja. Men jag tog med bilden för att det är bild på Mortimer. Ja, visst. Här är Bergin som provsitter din Maiko. Ja, i skitig overall. Ja, och det måste också... Det är från 71 det här. Är det? Och det måste vara i Sverige då. Nej, Anderstorp. Om det är från 71? Alltså. Ja. Ja, det är inte min 70-Maiko. Nej, det är då är det Anderstorp. Ja, det måste det vara. För att, det är 71 det här. Det är det ju i så fall alltså. Ja. Jaha, för det där är den mekaniken som man hittar i slummen som man sa. Ja, precis. Ja. Det kommer du ihåg sånt där? Ja, då var ju jag med. Ja, du kommer ihåg lite vad han sa och sådär. Kommer du ihåg den meken? Ja, jag känner igen honom. Barry sa att han hade hittat honom i hamnarna där nere i slummen. Ja, alltså. Precis, i London. London Docks. Ja, just det. Ja. Och så är det en bild till här där ni diskuterar någonting. Ja, just det. Det sitter ju Barry. Barry och du. Ja. Och hänger över. Hänger över. Vad intressant. Vilken bild. Det är Yamasaken det där också. Han blev väl till och med världsmästare i 500? Ja, det har varit det två gånger. Ja,
Det var ju Belgien. På Suzuki, va? Mm. Och här är Bergs ja, pappa. Ja, det är en bra bild. Ja. Frank Sheen. Ja, visst. Och så är det Kurt Andersson. Ja. TT Kurt, som vi kallar honom. Och Kurt Schmeichel. Kurt Schmeichel, med vattenkylning. Ja. Jaha. Och det här är också grej Anders Torp måste det vara, 71. Mm. Och det här också. Ja, det är Kurt. Där ser vi Kurt. Och det är en Bultaco-tank. Ja, visst. Det är nog en Bultaco-rom, tror jag. Med, jag tror det. Det får man fråga. Ja, det ser ut här fram. Ja, just det. Det får jag fråga Kurt. Ja. Det där är en bild som han skulle tycka var kul, det tror jag. Och här har vi Leif Rosell med sin 50-kubikare. Ja, och Kreidler. Där fick han det, Kreidler. Och det är också i Anderstorp, 71. Ja, det är det. Och vem som sitter bakom det, det går ju inte att se. Ja, det kan man nog gissa sig till att det är Per Zachrisson. Per Zachrisson. Ja, jag vill gissa det. Alltså. Men det framgår ju inte av bilden. Nej, där jag, nej. Jag bara gissar det när jag ser hatten där och ryggen och sådär. Ja. Och sen är det bara en bild kvar. Och det är Åke på Isle of Man. Ja, vilken bra bild. Där han ligger och tagit av sig skorna. Ja. Det var ju en bra bild. Jag tyckte det är en bra bild att sluta med eftersom det är han som har tagit allihopa. Ja, det är ju en bra bild. Utom den här då. Den har inte han tagit. Den men vilken bra bild på Åke alltså. Ja. Att det är mycket bilder på oss, det är ju att Åke var kompis med oss. Ja, visst. Ja. Och det är det som är anledningen. Det är enda chansen att få se de här bilderna. Ja, visst. Att de finns, att de finns överhuvudtaget. Ja, visst. Och de andra har ju inte, granaten är ju med där, det är ju kul. Liksom. Ja, ja. Och det är ju lite andra, men Kent är ju med på många bilder. Sigge och så. Ja, ja. Kurt Andersson har också kört både nationella och internationella tävlingar i 125-klassen och upp till 500 kubik. Och han är välkänd i depåerna. Här är bildspelet slut. Det blev ju mest bilder på lokala förare från Örebro-trakten och det beror alltså på att Åke Jakobsson tog mest bilder på oss som var med i samma gäng som honom. Åkes bildskatt är mycket större än så här, men det här är det som vi visar på Isle of Man-träffen på Stora Hotellet i Örebro i januari 2015.